Fantastiskt att se så många människor här. 1 år sedan Rysslands brutala anfallskrig mot Ukraina. 1 år av helvete för det ukrainska folket. Tusentals kvinnor och män som skadats, dödats av ryska vapen. Familjer som slagits i spillror. Barn som aldrig mer kommer träffa sina föräldrar. När jag var i Kiev så vittnade människor om sexuella övergrepp, deportationer, avrättningar. Livet i Ukraina blir aldrig detsamma. Inte i Kiev, inte i Cherson, inte i Mariupol. Så låt oss tala klarspråk. Rysslands illegala och folkrättsvidriga invasion av Ukraina, de brutala övergreppen på civila, de systematiska attackerna på civil infrastruktur. Det verkar inte finnas någon gräns för den ryska regimens brutalitet och hänsynslöshet. Därför är det så viktigt. Det internationella samfundets röst måste vara hög, klar och tydlig. Förövarna ska ställas till svars för sina krigsbrott. Och frågan måste ställas. Var går gränsen för de ryska maktambitionerna? Inte bara anser de sig ha rätt att invadera ett fredligt och demokratiskt grannland. De gör anspråk på att styra över ett stort antal länders säkerhetspolitiska vägval. Så också Sveriges. Och det gör att vi nu måste axla ett historiskt ansvar. Så att vi kan se både oss själva och våra barn i ögonen. Så att vi kan berätta för våra barnbarn att vi stod upp för det som är rätt. Också i tuffa tider. Också när det kostar på. För det är ett pris värt att betala. Ja, det handlar om det ukrainska folkets rätt till fred och frihet. Men det handlar om så mycket mer. Det handlar om att aldrig låta imperialistiska maktambitioner vinna. Aldrig låta aggressiva krigshandlingar löna sig. Det handlar om säkerheten i Europa, om våra värderingar, frihet, jämlikhet, demokrati. I slutändan handlar det om människovärdet. Och för mig kan det inte bli tydligare. Vi kan inte låta Vladimir Putin vinna det här kriget. Och det svenska stödet för Ukraina har varit starkt. Vi ser det ju bara på alla som samlats här ikväll. Det har varit över politiska blockgränser, i civilsamhället, bland oss alla. Och det här har också möjliggjort ett kraftfullt agerande från politikens sida. Vi har skickat pengar, vi har skickat tält, sjukvårdsmaterial, vi har skickat generatorer. Och det tog ju inte mer än 3 dagar efter krigsutbrottet tills vi tog det historiska beslutet att skicka vapen till Ukraina. Det hade ju inte vi gjort i Sverige sedan andra världskriget när Ryssland invaderade Finland. Men liksom då så var det här nu rätt och riktigt. Och det är viktigt att det här stödet fortsätter. För trots att den ryska ledningen underskattade Ukrainas militära förmåga, trots att de underskattade truppernas mod, trots att de underskattade det ukrainska folkets motståndskraft, så är det internationella stödet helt avgörande för att Ryssland inte ska segra. Och vi kommer inte ge oss förrän den sista ryske soldaten har lämnat Ukraina.
för mötesdeltagare. Det var inte bara Ukraina som Ryssland underskattade. De underskattade oss också. De underskattade enigheten i det fria och demokratiska väst. Vår vilja att stå upp för våra europeiska värderingar. Ukrainarna, de kommer inte ge sig. Och vi kommer inte ge oss. Vi ska fortsätta kämpa för Ukraina, för Europa, för fred, frihet och demokrati. Slava Ukraini!